Daniel Eriksson, huvudtränare i Södertälje J20, seger idag mot Frölunda med 1-2. Hur ser du matchen så här direkt efteråt? Jag tycker vi gör en väldigt bra match. Jag tycker vi skapar många heta målchanser. Kanske inte i sista 20 minuterna, men första 40 tycker jag vi vinner den matchen i matchen. Att skapa heta målchanser. Sen så blir det väl att de försöker gå för det. De är ju ett läge där de verkligen behöver de här 3 poängen. Och då spelar vi lite mer tålmodigt och kan spela en hockey där vi kanske väntar in chanserna på ett annat sätt. Men jag tycker vi gör en bra match. Mm. Kan man säga att det var den stora skillnaden jämfört med sist ni var här när ni förlorade med 4-0? Ja. Att ni var lite kallare idag kanske? Ja, det tycker jag. Vi har haft en process som har tagit lite för lång tid vårt lag. Mm. Men jag tycker att vi nu gör vissa saker bättre, små detaljer för att kunna vinna hockeymatcher. Skottteckningar, hur vi behandlar pucken i trängda lägen. Sådana beslut tycker jag vi har bättre idag än för 1-2 månader sedan. Mm. Ni möter ju Tingsryd på onsdag hemma i Axel Sport Center. Ja. Jag vet, det här är ju direkt efter den här matchen, men har du börjat fundera någonting inför kommande match? Ja, det gör man ju alltid. Inte i detalj, alltså rent taktiskt sådär, men lite mer träningsplanering. Nu har vi haft en borta helg med bussresor och sådär, och hur länge vi ska träna, vilken typ av träningar. Sen vad gäller det taktiska tar vi framåt tisdag. Mm. Mm. Om du får välja antingen tre spelare eller tre detaljer med dagens match då, som är positivt, vad säger du då? En målvakt som ger oss möjligheten att vinna matchen. Mm. Att vi täcker mycket skott. Vi täcker 17 skott idag. Utöver det så tror jag de har en 30 skott på mål. Så det är ju alltså skott mot mål upp mot en 50. Och sen så tycker jag att just besluten med puck tycker jag är bra. Kom kollegan där nu. Nej, men just jag tycker att vi liksom skapar ju målchanser, det är inte det, men jag tycker att just att när vi blir satt under press, att vi liksom spelar oss ur den pressen på ett bra sätt och faktiskt ibland också lägger ut puckar som man på den här nivån är tvungen att göra ibland, faktiskt. Mm. Underbart, då tackar jag så mycket och säger grattis till segern. Tack så mycket.